Medicinska e-biblioteket är din ingång till landstingets samlade resurser, böcker, tidskrifter och artiklar. Du kan beställa böcker ifrån oss. De som inte går att leverera elektroniskt levereras i tryckt format till vårdens alla enheter. Alla tryckta böcker vid Linnéuniversitetet i Kalmar och Växjö kan beställas. Hittar du inte det du söker kan du lämna inköpsförslag eller beställa ett fjärrlån. Du har möjlighet att komma åt samtliga av landstingets e-resurser var du än befinner dig. Du behöver ha ett bibliotekskonto som du enkelt skaffar via instruktioner på webbsidan. Du kommer åt våra databaser oavsett var du befinner dig. Utanför landstingets nätverk så behöver du logga in med ditt bibliotekskonto. Men du, hade inte du fått tips om en artikel? Jo, det hade jag. Kolla här. Ja. Den här tror jag faktiskt till och med kan vara jättebra. När du söker artiklar så utgå från Medicinska e-bibliotekets startsida för att nå önskad databas. Ja. Här är den. Och den finns i fulltext också. Ja, men den funkar. Du, kolla den artikeln. Den verkar också jättebra. Men den får vi nog beställa. För den finns inte i fulltext. Ja, men gör det. Ja, vad bra. Fixat. Ja. Så, då återkommer vi lite senare. För det här var ju knepigt. Ja, jag håller med dig. Men vet du vad? Jag tror faktiskt att jag såg en artikel om det. Om du vill ha tillgång till medicinska tidskrifter, ladda ner appen Browsin. Då kan du söka bland tidskrifter på ämne eller titel. Dessutom kan du spara ner tidskrifter till en bokhylla, läsa artiklar och få meddelanden när nya finns tillgängliga. Medicinska e-biblioteket erbjuder all personal användarundervisning i informations- och databassökning. Du kan boka handledning för grupp eller enskilt på din arbetsplats eller på distans. Välkommen att kontakta oss på Medicinska e-biblioteket. Vi finns på Linnéuniversitetets bibliotek i Kalmar. Du når oss via chatt, e-post eller telefon som besvaras alla vardagar.